Tack, herr talman. I lördag sa islänningarna ett rungande nej till Icesave-avtalet. Bara för någon vecka sedan rekommenderade kommissionen EU att inleda medlemskapsförhandlingar med Island. Man kan säga att finansministrarna i London och Haag har rätten på sin sida, även om deras eget ansvar är betydande. Konsumenterna har, som var okloka nog att investera i Icesave, också en rätt att få förlusterna lindrade. Men kraven måste vara rimliga och proportionella. Nu krävs nya förhandlingar med regeringarna i London och Haag. Islänningarna, herr talman, ska känna sig välkomna i EU. Islänningarna kommer naturligtvis aldrig att rösta ja till ett EU-medlemskap om finansministrarna i London och Haag tillåts bestämma Islands öde. Brittisk och holländsk kamrerssyn får inte styra den europeiska unionen. Nu måste EU vara handlingskraftigt och visa solidaritet med islänningarna. Låt mig citera Hávamál. Madr er mant gaman. That's Icelandic, Mr. President. We have to solve the problems together. Madr er mant gaman. Hávamál. Tack. Thank you.